Buketten, mint i city, färska snittblommor, krukväxter och de senaste presentartiklarna hittar du hos oss. Ja, jag hade en liten fundering när jag åkte hit idag till ishallen, att var tar alla smeknamnvägen som fanns inom hockeyn? Vi hade Virus, vi hade Lillstrimma, vi hade Pröjsan, Rottan, allting detta. Man hör aldrig sådana namn idag. Och i Borås HC så hade vi en gång i tiden Roger Eklund, han kallades för Loppan av någon anledning. Varför blir det Loppan? Ja, det var att jag var så stor när jag gick i småskolan. Det var det? Ja, då fick jag det minsta namnet Loppan. Och det har fått hänga med? Ja, det har hängt med hela tiden. Ja. Så att det... Vi hade ju också idéer på den tiden med smeknamn på många. Ja, det. Alla hade ju någonting. Vi hade Blixten, Conny Sörqvist. Jajamän. Och Kinna, Bengt Göran Stenbäcken. Ja. Och vad hade vi mer? Vet du någon i laget idag som har något sånt här smeknamn? Nej, jag tror inte det finns en enda som man har hört talas om. Men kanske nere i truppen, nere i omklädningsrummet kanske de har något. Det kan ju vara så. Internt. Det kan ju vara så. Hade vi på den tiden med. Nu står du här i Loppan och så säljer du 50-50-lötet. Jajamän, vi försöker. Conny och jag, vi brukar ju stå här och hjälpa till med det hela. Okej, hur går det med skridskoåkningen idag? Jo, det går bra. Vi spelar inkband i 2 morgnar. Så att det, vi håller igång fortfarande. Roger Loppan Eklund sa det. Tack så mycket, Roger. Jag har sagt många gånger att bakom varje mans framgång så finns en kvinna, och bakom varje klubbs framgång så finns det tydligen kvinnor bakom kulisserna som håller på och sysslar med det mesta för att vi ska trivas här bakom scenen. Anette, nu får du berätta din uppgift här i Borås HC. Min uppgift är att vara del av matcharrangemanget, och vi är 3 stycken. Margareta, Birgitta och jag. Vi har lite olika uppgifter. Min uppgift är media, pressläktaren då med andra ord. Och sen så hjälps vi åt med mycket av de andra sakerna. Ta hand om maskottarna inför matchen, rodda med kassan, entrén här, se till att det finns funktionärer som tar hand om publiken. Ja, jag förstår, så jag har ju sett att du är precis överallt. Ja, det blir lite så. Nu har jag varit med i 3 år, så då har man ju lärt sig en hel del. Och då blir det ju så att man hjälper till när man behövs, fast vi har då specifika arbetsuppgifter. Men sen är vi lite kort om folk, någon match eller sådär, så hjälps vi åt. När är ni här innan matchen? Hur lång tid innan? Funktionärerna är här ungefär 5:30 då, om matchen börjar 7, 1,5 timmar innan. Och så har vi en genomgång. Pratar om matchen, vad vi har förväntat oss. Kommer det några borta supportrar? Om det är något speciellt i hallen på pausperioden, eller något annat man alla ska veta om och tänka på. Annars så är vi här och råddar med sponsorfik och pressläktaren och ser till att det finns matchprogram och maskottar, försäljare till matchprogrammen. Ja, du, jag tänker på gästande lag och de, när de kommer, de ska väl ha mat, de måste ju också servas på något sätt. Ja, de servas utav en lagvärd. Vi har då en specifik kille som är här, runt 4 ungefär, då brukar det gästande laget komma. Och då ser han till att bussen parkerar där han ska, att grabbarna kommer in, att det finns kaffe färdigt åt dem. Det ska finnas frukt, tvål, schampo och sådär i duscharna. Handdukar ska vara färdigt. De ska ha en boll att värma upp med. Jaha. Och har de andra specifika önskemål så löser vi det också då. Är det extra stressigt då till exempel när det är direktsändning på tv? Blir det mycket mer arbete då för dig? Ja, det blir ju lite grann mer, för då har vi ju en buss utanför som ska servas också. Och folk som vi får ha en genomgång med, hur tidsschemat ser ut, när intervjuer ska ske, vem det ska vara med. Och då bestämmer de ju i förväg vilka som ska liksom intervjuas och när de ska vara nere. Och så får vi se till att få tag i alla människor och att de är på rätt plats vid rätt tillfälle. Och så går du upp och frågar på pressläktaren, vilka vill ni ha idag? Ja,
det är ju min andra uppgift då. Det är ju väldigt kul tycker jag. Ja, det tycker vi med. Ja. Jo, men då ska det intervjuas efter matchen och då är det givetvis tränarna i första hand. Och sen så brukar ju då pressen ha önskemål om 1-2 spelare från var lag. Som man kan ställa lite frågor till och då har vi då presskonferensen på läktaren. Så då brukar jag ta reda på. Det kan ju svänga. Det kan ju vara någon som är riktigt duktig och sådär man vill ha i början av matchen. Och sen så ändras ju det. Så att jag brukar ju komma till er någonstans vid sluttampen för att inte behöva ändra mig hur många gånger som helst. Och sen får jag gå ner till lagen och så tala om att pressen vill ha de här spelarna och så att de infinner sig vid rätt tidpunkt. Hinner du se något av matchen? Inte speciellt mycket, faktiskt. Jag ser nog kanske 5 minuter, 10 minuter max utav varje period. Får en liten överblick där. Ja, och sen frågar jag alla mig då vad det står. Det har jag oftast ingen aning om. Men älskar hockey, tycker det är fantastiskt roligt det här. Människorna runt omkring laget, föreningen, jätteaktiv föreningen överlag. Jag har en son som spelar hockey också, som är 11. Så då är det klart att det ena drar med sig det andra.